Jag och Angelica Bengtsson, strax dags för stavhopp här i OS och ja, du ska få kliva in i de här olympiska spelen. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt, verkligen. Hur mycket har du längtat efter att få komma hit? Åh, ja, verkligen. Alltså, sen fick reda på att det skulle vara här för 8 år sedan. Då har jag varit i Rio och så ska jag hoppa liksom. Då ska jag helt klart vara bäst. Det har liksom varit så. Det är himla fokus hela tiden. Och varje gång man har varit skadad under de här. Jag åkte till Frankrike för att vara bra här. Jag åkte till hemifrån Frankrike för att vara bra här. Det är liksom alla beslut jag någonsin har tagit de senaste 8 åren. Det har varit för att vara bra här. Det är liksom så. Hur känns det då när det äntligen är dags då? Som du säger, du har lärt upp det för 8 år. Är man inte lite nervös då? När det väl är dags? Jo, jag har varit ganska nervös för att efter Amsterdam så har jag tränat på riktigt hårt. Jag har varit tung i kroppen och träningsverk och liksom är alltid så trött. Men nu har det varit mycket vila sedan dess. Så de senaste träningspassen då, innan jag åkte hit var inte så bra. Men på dålig form. Men nu har jag tränat igår och i förrgår och det gick jättebra. Så nu så känns det bara som att jag vet att jag har kapacitet till att göra någonting som jag kan känna mig stolt över. Och nu är det bara att ge hjärnet. Och sen kan jag inte vara annat än stolt om jag ger allt. Hur orolig var du där då när du kände att formen svackade lite och det kändes lite konstigt kanske efter det? Ja, jag hade mycket många som stöttade mig och sa att men liksom bara följ planen som du satt upp, för att det var ju faktiskt en del av planen att jag skulle träna ner mig och sen för att jag inte kunnat träna så mycket i våras och så, för jag har haft skador och, så jag behövde verkligen få in lite muskler i kroppen, så det var planen. Och nu från träningen igår så känns det som att planen har fungerat. Så det är bara att följa det här nu och så kommer det säkert gå bra, tror jag. Och det är många som ser dig som ett medaljhopp inför de här tävlingarna. Ser du dig själv som ett medaljhopp? Jag kan inte, för mig själv så kan jag ju inte föreställa mig någonting annat. Jag menar, man måste ju vara positiv och bara sikta sökt och bara går. Men när man tittar på siffrorna och så jag ligger väldigt långt ner på statistiken faktiskt. Och när jag själv räknar ihop vad jag egentligen borde komma med olika former så ligger jag typ på 11:e plats. Så det kommer vara ett riktigt tufft kval. Plus att det är på morgonen. Vi hoppade på morgonen i Amsterdam också och det gick bra, så det ska gå. Så kvalet kommer vara, om jag kommer vidare från kvalet så kommer det vara en stor seger bara det. Och framme i finalen, vad tror du det kommer krävas för höjder för att nå en pallplats? Det är typ 8 stycken som har klarat över 80 år. Så, och några som har klarat över 90 nästan. Så för att vara helt säker så får man nog hoppa 85 och 80 borde väl vara rimligt att man får en medalj på också. Men det får man fundera på sen om jag kommer vidare till finalen. Och du har ju släkt här från Brasilien också som jag förstår stöttar dig väldigt mycket. Hur har det hjälpt liksom för resan hit? Ja, jag såg att de hade gjort en skylt där de stod en stor del av min släkt med mig på och lycka till och så här. Så det, man blir ju tårögd när man liksom ser sånt. Och det betyder absolut jättemycket att ha släkt här. Och det är många brasilianer som väljer friidrott som har kontaktat mig på sociala medier och så säger att de hejar på mig också. Och att de kommer vara på arenan och heja på mig. Och det, jag behöver verkligen publik för att kunna prestera. Jag trivs väldigt bra i det. Och de första mästerskapen jag gjorde på seniormästerskap tyckte jag var väldigt tråkigt eftersom man inte visste vem jag var. Men nu så vet jag att
många, väldigt många svenskar kommer sitta framför tvn och titta. Och, för det hjälpte mig i Peking att jag tänkte på att, att det var ändå väldigt många i tv-kamerorna som tittade. Och nu i Brasilien så kommer det vara väldigt många i tv-kamerorna och även på arenan. Det betyder väldigt mycket för mig och det känns... Det trycker mig till att göra bra ifrån mig. Det är lite skönt att vara kändis då alltså? Verkligen! Alltså jag har ju kört ungdoms- och juniormästerskap och kört, fått göra presskonferenserna inför dem varje gång. Och typ säger jag, men jag vinner och sen vinner jag. Liksom, jag tycker om pressen. Helst så hade jag ju velat vara... liksom favorit till att vinna, men nu är jag tyvärr inte där. Men du, avslutningsvis då, din brasilianska släkt, har du hunnit träffa dem här? Eller finns det några planer på det? Kommer de till arenan? Eller hur ser det ut? Jag ska träffa dem efter tävlingarna. De ska ju åka upp till där de bor 50 mil härifrån, i Vitoria. Då ska jag få träffa dem. Men innan dess så ska jag bara hålla mig i byn och ladda upp. Får du ta med dig en medalj dit då, förhoppningsvis? Ja, förhoppningsvis.